den på hjälp touch och mycket rutinerat utav Sanna Kullberg som åt sluten via Folkesson till inspark. Ja, hade Folkesson ett fint läge. Så det är inte så att man behöver spela bollen bakom backen hela tiden, men att spela ett par sådana här, men framförallt spela upp den förbi Djurgårds första press.